Ida. Hej, lite mörkt här. Väldigt mörkt. Det var Var inte safe. ingen skärpa alls. Där kommer Susie. Men jag går ut i ljuset här. Håll Hans. Kom Ida. Ja, du blir så suddig. Du får inte dricka mer nu Ida, du blir så suddig. Vi ska se, Det var har vi där då. kopplingar här säger ni då. Sen minuten. Sen minuten. Von Dost. Chateau Pemer in en högboda. Hoppboda. Och här har vi Pepsi, en av de vackraste katterna i världen ju. Åh, hej liten Pepsi-gumma. Anders kände Pepsi när Pepsi var en liten bebis. Anders kände Pepsis pappa när han var en liten bebis också. Pepsi har en halvbror och kusin i Nyköping. Snygg avatar på släpet där. On our way to the Aspid Pass. Klarälven. MVTs ställe. Här har vi ätit. Downtown Karlstad. Drottninggatan. Åh! Läns. Busstationen ditåt. Karlstad central. Berlins födelsekvarter. Och här har vi då Klarälven. Utsikt från mitt emot Regementsgatan i Klara. Tingvalla IP där inne. Sandbäcksgatan. Nej, det är väl en av, det är väl nästa parallell, Tvärgatan. Alldeles för länge sedan jag var här. Glad att vara tillbaka i gamla goa Karlstad. Månen är uppe, syns den? Ja, lite grann där då. Ja, det är Hammarö kyrkogård by night. På film kan det inte bli riktigt samma effekt som när man ser det live. Det här är en upplevelse.
stämningsfullt. Rud.